God morgon på er och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Idag är det måndag och klockan är strax innan 9. Jag har precis lämnat Alice på förskolan, en väldigt skön och bra lämning. Och det känns så skönt för nu börjar det verkligen flyta på. Och eftersom att man bytte till vintertid igår så fick man liksom sova en timme längre nu, vilket gjorde så mycket i morse, för jag hann göra så mycket grejer och vi hann åka och köpa blöjor, jag städade lägenheten och bäddade sängen och städade Alice rum och fixade i kök och grejer, vilket var ganska skönt. Alltså en timme gör ganska mycket faktiskt. Jag tänker alltid typ att en timme hit och dit är inte så mycket, men att få en timme extra gör ganska mycket. Men det här var faktiskt första natten någonsin som Alice sov en hel natt, vilket aldrig har hänt förut, och det var så skönt. Och jag tror att det också blev lite på grund av det här tidsbytet, och hon somnade vanlig tid, alltså sommartid somnade hon typ vid 21 kanske. Så att ja, jag är nöjd måste jag säga, mycket mycket nöjd. Jag är pigg och glad idag eftersom att jag har fått sovit en hel natt, vilket är väldigt välbehövligt. Men idag i alla fall så ska jag nu åka och jobba lite på spat. Vi ska ha morgonmöte där. Och sen så kommer förmodligen min morfar på eftermiddagen hem till mig och ska hjälpa mig med det sista i lägenheten. Planen är även att åka till Ikea en sväng. Och sen så ska jag även bara jobba på. Men jag är ganska dålig på att vlogga under tiden som jag jobbar, och jag vill försöka bli bättre på det. Man kan alltid bli bättre på någonting, hörni. Så det är väl egentligen tanken idag. Jag vill bara liksom komma igång med det här vloggandet igen, för att jag är lite seg med YouTube just nu, vilket gör mig ganska ledsen, för jag vill verkligen ha mer tid än vad jag har. Jag jobbar ju mer än heltid just nu, som många av er säkert har förstått, för att det är väldigt mycket projekt igång samtidigt. Men jag tänker inte låta det komma över mig. Jag kommer vlogga ändå. Så planen är att vi ska återgå till det här som jag alltid har kört. Ni vet det här, 3 gånger i veckan ska det upp videos. Så att tappa inte hoppet om mig, hörni. Jag är på G. Jag är taggad. Och nu så har jag ju hittat en lite bättre rutin kring jobb. Jag har strukturerat lite så här, vilka dagar jag ska jobba med vilket företag och så vidare. Så det blir nog bra. Men hoppas att ni mår bra. Nu ska jag känna er i P-huset här, då blir det ju så himla mörkt. Keep thinking that I could have done something, but now I'm left with an empty heart. No making amends, no waking up beside you and holding you till we forget. Klockan är strax efter 10. Jag blev klar ganska så snabbt, men jag var väldigt effektiv och vi fick mycket gjort. Jag blev även inbokad på en massage imorgon, vilket känns så skönt. Så tacksam för det här jobbet, för att alltså jag trivs så bra, jag har så bra kollegor och älskar verkligen mitt jobb. Nu har jag i alla fall fotat lite content i köket på de här dörrhandtagen som ni kanske kommer ihåg. Jag har fotat lite för deras Instagram och deras content som jag ska skicka och redigera lite senare. Men nu så är tanken väl att jag ska åka till Ikea. Jag ska hitta en lampa som jag ska ha i det här rummet som är här, som är liksom mellan alla rum. Det ska jag göra, och sen så ska jag även köpa lite annat smått och gott. Lite värmeljus och sådana grejer. Jag vill även svänga förbi Åhléns outlet, för det var väldigt länge sedan jag var där. Sen här ovanför soffan skulle jag egentligen haft de här svarta tavlorna, 3 stycken, med bilder från Fotografiska på några elefanter, de är jättehäftiga. Men jag har känt att jag vill inte bryta av med svart längre, utan jag vill köpa såna här canvas-tavlor och sen spackel. Så vill jag göra sån här DIY-grej som alla gör. Så jag vet inte om vi kommer hinna det idag, men tanken är att jag ska köpa materialet till det i alla fall. Så får vi se. Skulle även vilja svänga förbi Rusta, så att det blir nog lite ärenden nu innan lunch. Så mycket som jag hinner, orkar och har tålamod för är väl tanken. Så jag tänker att jag ska slänga på mig lite kläder, alltså jacka, skor och så vidare. Och sen så åker vi, så får ni väl hänga med mig på den här inrednings-shoppingsjakten, tänker jag. Jag glömde ju i någon vlogg sen att visa soffan, men så här ser den ut. Nu är den lite nedsutten och tråkig, men den kommer från soffa direkt. Den är väldigt ljusbeige, lite snarare i typ, inte linne, men ni förstår.
Men ni ser ju materialet. Jag älskar det här verkligen. Plus att de här kuddarna tillhörde, så jag behövde inte köpa till dem. Jag har även fått hem världens drömmigaste lampa som ska upp här. Däremot vill jag dra in den så att den hamnar liksom mitt över bordet. Men som ni ser, det saknas ju verkligen någonting här. Så jag tänkte köpa två stora canvas-tavlor och göra någonting av det. Här har vi sänglamporna. Ska upp på varsin sida. Eukalyptusringarna ska upp här, tänker jag. Och det är den här lampan jag vill byta ut. Jag tycker den är supertråkig. Det här är så här originallamporna i lägenheten. Sitter både här, där och sen så även här i köket sitter också en sån. Men jag tänker att den i hallen är inte prio nu. Det är väl bara om jag hittar någonting. Så en lampa hit, eventuellt en lampa dit. Sen så vill jag försöka lösa de här handtagen. Men vi får se hur det går med det helt enkelt. Jag är inte nöjd med hur jag ser ut idag, hörni. Men alla har såna här dagar. Och jag känner att idag är jag ultra mega ful. Jag har en sån dålig dag. Sminkade mig med hjälp av Alice. Så att jag har rouge över hela mig, känns det som. Och allt är bara kaos. Men det är måndag. Det är okej. Okay. Det får vara en sån dag. Jag orkar faktiskt inte lägga ner så mycket vikt i det just nu. Men som ni ser, i vanlig ordning, mycket tvätt. Jag ska även nu på vägen utkika om det finns någon tvätttid idag eller eventuellt kanske imorgon. Det är inte superstress. Men bland annat så har Alice hällt ut smink på den mattan som brukar ligga här. Skulle vara kul att kunna tvätta den i alla fall så att det löser sig. Men nu är jag så kissnödig så jag måste kissa och sen så drar vi. Jag har nyss varit inne på Åhléns outlet men jag tyckte typ inte att de hade någonting. Så istället för att bara shoppa för att så åka vidare. Och jag tänker att jag ska åka till Rusta nu. För dels så behöver jag... Det jag skulle säga i alla fall var att jag ska nu åka till Rusta är tanken. Och sen så ska vi vidare. Vi ska handla sånt här spackel skrev min pappa på Ikea. På Biltema menar jag. De ska ha sånt. Och sen ska vi springa in på Erikslunds shoppingcenter. För det finns en butik som heter Systrarna Grene. Ni vet hur mycket jag pushar för det. De har ju såna här canvas-tavlor. Dock vet jag inte om de har de storlekarna som jag eftersöker. Eller efterfrågar, vad säger man. Men jag tänker att vi har ju faktiskt ändå hyfsat gott om tid. Jag börjar liksom nästa möte vid 12. Så att jag har typ en och en halv timme på mig här och åka runt på lite shoppingjakt efter att bli klar med lägenheten. Jag hittade en jättefin så här rottinglampa inne på Åhléns. Däremot tyckte jag typ att den kanske såg lite B ut. Och jag vet att det finns jättefina på Ikea faktiskt. Och jag tänker att spontanköp brukar ibland bli succé. Men oftast i min värld blir det inte bra. Och skulle man ångra sig så skulle man... Jag tycker då är det bättre att kolla på alla ställen innan man tar sitt beslut, så att säga. Men det här ska jag in. Rusta. Hej då. Rusta hörni, för er som inte har varit där på 10 år kan jag berätta för er. Det är inte som det var typ när jag var liten. Utan nu är det en succébutik. 100%. De har jättemycket fin inredning. De har väldigt mycket bra alltså, priser på alla möjliga saker. Typ som så här, tänk er sånt som annars kan vara dyrt. Typ så här, ja men tvål och sådana saker. Jag tror faktiskt att man sparar in på att åka och köpa sådana grejer på såna här butiker liksom. It got me stone cold.
Amazon, för där hade jag ett presentkort. Så jag köpte lite klämmisar till Alice. Eller det var inte så lite, jag köpte kanske 15 klämmisar eller någonting. Och sen så på systrarna Grene hittade jag tavlor, alltså såna här canvas-tavlor som var 80x80. Det fanns även 100x120, men jag tror att det blir jättesvårt att göra på hela dem. Så därför tänker jag att det här borde kunna dubbla. Hoppas att det inte ser för litet ut, men jag tror att det kommer kunna gå att ordna. Nu ska jag gå in på IKEA. Jag handlade om lite grejer på Rusta, men jag tänker att jag kan visa allting för er sen. På IKEA ska jag då ha lampa, om jag hittar. Värmeljus, servetter och lite sånt. Vi får se vad vi hittar på för någonting. Klockan är 10:10, så det börjar bli lite stress. Men springa igenom IKEA borde gå fort. Jag hittade en lampa på IKEA som jag tror kommer bli superbra. Den är också ganska stor, står här bakom. Men jag känner mig nöjd faktiskt. Om en timme ungefär kommer min mormor och morfar hem till mig. Räddarna i nöden. Som ni säkert har förstått så är jag absolut inte händig någonstans. Jag vet liksom inte hur man gör någonting. Även om jag verkligen försöker så blir det verkligen alltid fel. Och då måste man ändå göra om och greja. Så mina föräldrar flyttade ju den här veckan. Och då så sa mamma att jag kunde ringa till morfar. För morfar kan ju, han är precis som pappa, kan verkligen allting. Så de kommer hem och ska hjälpa mig med det sista i lägenheten. Så att jag får bli klar med det. För nu är jag ändå bott där en månad. Och man vill bara att grejer ska upp liksom. Lampor ska vara på sin plats. Tavlor ska vara på sin plats. Och så vidare. Så det kommer nog bli superbra tror jag. Även om jag inte bor i ett flyttkaos så känns det så bara för att man inte är klar. Ni kanske förstår min tanke. Men på tal om något helt annat. Jag får lite inre stress när det är mycket människor. Och just nu är det ju höstlov. Så det var ju otroligt mycket människor som var på Erikslund och shoppade. Och det är lite jobbigt, speciellt så här i coronatider. För att alla sprider ut sig så mycket också. För att alla går så långt ifrån varandra. Så det ser ju ut som att det är så mycket människor. Och allt har så lång tid. Och man ska typ försöka smidigt gå förbi någon. Men det är inte så smidigt, för då blir någon arg istället för att man kommer för nära. Så jag rushade igenom så gott jag kunde. Men nu är jag i alla fall klar på shoppingcentret. Nu ska jag åka förbi Biltema och köpa någon form av så här räfflad spackelspade. För att jag vill ha det lite så. Och spackel då då. Jag hatar ju Biltema. Jag tycker att alltså, de har inte mycket bra grejer. I min smak så att säga. Men en del grejer kan man verkligen hitta där. Det känns som en butik som har allt. Och bland annat då spackel som min pappa tipsade mig om. Att här ska det finnas bra sådana grejer. Och kanske till en ganska billig peng. Alltså eftersom att jag inte ska spackla en vägg. Jag ska spackla en tavla. Så behöver jag inte ha något super expensive liksom heller. Utan jag tror att tavlorna gick på typ kanske 800 kronor eller någonting. Så det blev dyrt ändå. Men nu får man bara hoppas att det blir bra. Jag har ju aldrig gjort något sånt förut. Jag kan ju inte måla, men jag ska spackla. Och det kan inte vara hur svårt som helst, tänker jag. På tal om någonting helt annat. Alice cykelsadel kommer faktiskt härifrån. Så några grejer har jag ändå kunnat shoppa här inne. Men som sagt, det är inte min typ av butik. Jag vet inte vart det ska. Det är, men jag känner att det ser proffsigast ut om jag bara går. Och sen så får man gå tillbaka till soffan. För det är ju jättekonstigt om jag bara går runt och letar liksom. Ja men där kanske det. Nu smiter vi in här. Ja, nu är jag i alla fall i målarfärg och sånt. Ja, precis. Kanske här. Nej, där var det inte. Jag har inte koll på läget. Jag frågade en kille som såg ut att ha koll på läget, som dessutom jobbade där, så fick jag i alla fall med mig det jag tror kan vara rätt. Men jag vet inte om jag vågar göra det här själv eller om jag ska vänta på att David kommer hem, så får han liksom hjälpa mig med det här. För jag tänker, då kan man ändå vara två och då kan man typ hjälpas åt om man tycker det är snyggt och inte. Då ska jag sätta mig och kolla på massa YouTube-videos när folk gör såna här DIY-tavlor.
Man vill vara förberedd känner jag, så att jag vet vad jag håller på med, så att jag inte bara gör och sen så blir det jättefult. Men jag tänker det är också kul att ha gjort någonting eget i sin lägenhet. Jag önskar att jag vore kanske lite mer så här konstnärlig än vad jag är. Konstnärlig på alltså ett sånt plan med typ, alltså jag kan ju fota och alltså jobba med bilder på det sättet, men inte kanske skapa på det här sättet. Så nu kommer ni få se min kulturella sida, heter det så? Ni kommer få se vem jag är och hur dålig jag är på att måla och sådana saker. Okej, det blir någon form av liten hall här då, då. Så här ser de tavlorna ut som jag köpte. De är ganska stora ändå. Jag tror att det kommer bli bra nu när jag ser väggen. Så är det nästan bra att jag inte köpte för stora heller. För jag ska ändå göra de här hemma. Kanske ute på balkongen, jag vet inte. Ja, hur som helst. Så här ser lampan ut som jag köpt. Det är i lite så här rotting typ. Jättefin, heter Sinnerling, finns på Ikea. 599 tror jag den kostar. Och man får köpa till lampan själv, men jag har en lampa. Jag ska visa. Jag tänker att den här ska sitta i. Vad har du? Inne på normal köpte jag väldigt många såna här kremisatralli. På mitt tema, sötaste påsen. Han som hjälpte mig sa att köp två för att vara säker. Och så sa han att det här är ett litet finare spackel som är enkelt att jobba med. Så jag köpte två såna. Och sen har jag liksom ingen aning om typ någonting. Så jag köpte en sån här för jag tänkte att det kan vara fint att ha lite så här att räffla det lite. Och sen köpte jag bara sån här för jag kommer ändå kasta dem sen. Så får vi se vad av allt jag kommer använda. Och vad jag inte kommer använda. Jag tror att det gick på typ 300-400 kronor kanske. Inte så farligt. Köpte en toaborste på Ikea. Ett sånt här stort. Jag tror att det är 100 stycken i den här. Men bara där med ljus, för att jag älskar den här tiden på året att tända ljus. Och sen har vi inne på rösta då. Alltså kan vi ta en minut för den här? Alice och hennes kusin Walter ska ju gå bus eller godis i helgen då. Jag tror att egentligen brukar man göra det på fredag. Men vi ska träffa hela familjen och så på lördag. Så då ska de vara utklädda. Och då köpte jag det här till Alice. Tänker att den här kjolen kan hon ju ha sen på någon kalas eller någonting. Lite gulligt faktiskt. Hennes favoritfestisar, de hade sånt här 8-pack. Sen köpte jag något som jag alltid köpt när jag på Rusta. Och det var väldigt välbehövligt just nu. Och sen så köpte jag bara två stycken handtvålar. Tyckte jag ändå var helt okej fina. Jag letade ju efter någon fin så här tvålpump. Men jag vet också att det är ingen, liksom, ingen idé. För att de här åker i golvet 24-7 när Alice ska tvätta händerna själv. Och jag har ju liksom inte kanske lust att stå och hålla på och dammsuga upp porslin och grejer när hon har röjt. Men ja, nu ska jag bara försöka portionera ut det här på sin plats. Försöka ladda in bilderna i datorn som jag har tagit nu under förmiddagen. Och sen så kommer typ mormor och morfar. Och då tänker jag att ni ska få se lite i bakgrunden vad vi ska göra. Men det är en hel del. Så jag måste sätta fart för de kommer om 30 minuter. Plus att jag lyckades boka en tvätttid mellan 14 och 18. Så jag hoppas att jag och Alice kan tvätta under eftermiddagen. Så att allt bara försvinner. Jag får typ ångest av att se att jag har mycket tvätt. Men det är ju så när man har barn på förskola och sådär. Då är det mycket tvätt. Jag kan ju få in en tvättmaskin i min lägenhet om jag vill. Och då är det bara att jag ska kontakta hyresvärden. Just nu känns det som att jag skulle vilja det. Samtidigt som jag inte vill det. För det får bara plats en tvättmaskin. Och då måste jag hänga all tvätt istället. Och den är också lite jobbig. Men ja, den håller jag på att överväga om jag vill det eller inte. För de ligger ju såklart på hyran då. Vi får se hur det blir med den. Men nu ska vi sätta igång med det här.
morfar åkte hem och hämtade någonting till en lampa som ska upp. Och jag har fått åkt och köpt en jättestor burk med spackel. Jag gjorde kanske en tredjedel av en tavla av alltså 2 sådana där förpackningar. Så jag rekommenderar att köpa en stor sån här bunke typ på en gång. För att det räckte ingenstans. Men jag kan visa er hur det ser ut just nu i alla fall. Så här långt kom jag med den gamla. Och det är alltså de 2 som jag har använt upp. Så jag tänker att vi fortsätter. Jag vet inte. Nej, det är inte torrt. Så kanske kan stryka över lite också. Alltså det blir så fel när man ställer om klockan så här. Jag förstår inte ens varför man gör det längre. För att jag tycker typ inte att det har någon betydelse. Men i alla fall käkar middag med Davids mamma. Och det var super super trevligt. Vi åt sushi. Jag gick ut på en promis och nattade Alice. Hon verkar sova väldigt oroligt och vill inte sova i sängen. Hon vill bara sova i vagnen. Och ursäkta. Jag klunkade nyss en cola. Men då tänker jag att jag krånglar inte till det. Hon får sova där en liten stund. För hon brukar ändå vakna vid typ 12 och vill äta ersättning. Och då flyttar jag över henne till sängen. Så kanske det blir att jag står i hennes säng. Det återstår att se. Nu så ska jag tvätta om sminket. Jag håller på att ta mig byxorna. Och sen så tänkte jag att jag och David ska kolla på Älska mig. Vi har säkert sett den. Jag har sett den redan. Men han har inte sett den. Och den är så himla bra så att jag ger den en chans till och kolla på den igen. Jag är ju en sån som kan kolla en serie flera gånger. Jag vet att många absolut inte gillar såna människor. Men jag är en sån som kan kolla serier flera gånger. Och tycker att de är lika bra varje gång. Jag tänkte bara så här i nu avslutet tipsa om lite olika produkter som jag använder till ansiktet. För att jag får mycket frågor om sånt. Och jag byter ju ganska så kontinuerligt produkter. Men jag tänker att jag ska ge mina bästa tips. Då har vi först och främst Therese Lindgrens serie. Väldigt, väldigt, väldigt bra. Väldigt så här neutral. Man blir ren och fräsch. Även dag- och nattkräm därifrån. David använder också de här ibland till och med. Så bra. Sen så har vi även Solution by Victus. Mycket, mycket bra produkter. Använder även deras Stay Moist. Och sen så har de även en som typ en återfuktande spray. Mist heter det i och för sig. Så att bara övertydlig. Sen så har jag även hittat en ny serie, hörni, som jag tycker väldigt mycket om också. Och det är den här serien. Den här är jag faktiskt köpt på Normal. Craigingtons Made in England Pink Grapefruit heter de. Bra. Med många olika. Men jag vill bara säga så här. Ett tips från mig. Blanda inte massa olika märken på rengöringar. Ni bara, men vad håller du på med? För det är det jag pratar om just nu. Men jag brukar köra Therese Lindgren på kvällarna. Och sen så brukar jag köra den här på morgonen. Jag älskar att sätta ansiktet på morgonen. För då vaknar man. Plus att jag brukar alltid liksom köra en liten ansiktsritual innan jag börjar sminka mig. Och sådär. För då hinner liksom hudkräm och serum och sånt lägga sig. Och då tycker jag att huden håller sig mer återfuktad under dagen. Det är väldigt bra. Så det är väl typ de jag använder just nu. Sen använder jag samma serum som jag har gjort jättelänge. Har ni följt med länge så vet ni. Skin Rollers serum. Intense, Renewal och Regent. Det är mina absoluta favoriter. Jag använder även en ögonkräm från Skin Roller. Ser ut så här. Väldigt, väldigt bra den också. Det var väl typ de. Nu står jag och kollar här i mitt badrumsskåp och ser. Är det någonting jag har missat? Nej. Nej, men det är väl främst det. Och sen så, nu när jag har hairtalk också så brukar jag alltid sova med en fläta. För att inte det ska så här tuffsas till.
Men jag tycker det funkar jättebra med det här håret. Jag är så nöjd och nu kan jag inte tänka mig att vara utan det. För jag älskar att ha så här tjockt hår. Men jag tror att jag har hittat min grej och det är att jag ska locka håret. För det känns som att det liksom smälter in mycket bättre. Det händer någonting. Ja, jag vet inte. Jag gillar det verkligen. Och det är väl kanske där jag ska avrunda dagens video helt enkelt. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Hoppas ni tyckte det var kul att det blev mycket... Men gud. Inredningen i den här vloggen. Det är mycket fixar hemma. Tavlorna är klara så jag tänker i nästa vlogg kanske blir att jag ska sätta upp dem. Men det är lite små fix kvar som sagt. Men i det stora hela är lägenheten klar och det gör mig så glad. Men tack så jättemycket. Ni får inte glömma att ni ska prenumerera på kanalen och följa mig på Instagram så ses vi.